Jag hoppas ni är redo för slutspelshockey, för det är säkerligen Djurgården och Frölunda när de nu möts här i kvartsfinalet. Karvinen. Frölunda som vinner den. Peroa. Nick Linser hade en del yta att gå själv, väljer passningsalternativ. Skott här som styr sig i mål! Och Djurgården gör till slut det där powerplay-målet och gör det. Ja, vid rätt tillfälle, kvartsfinalen här. Men Frölunda visat upp sig och ja, men kanske skapat lite rädsla här inför detta kvartsfinalsmöte som bit in i den andra perioden. Det har inte varit det mest händelserika. Se om Frölunda kan kvittera. Jajamensan! Andrea Dahlen är det som gör det. Hennes tionde mål den här säsongen. Ja nu, från tekning här så är det Matilda Nilsson som gör att Frölunda nu är i ledningssitsen. Och då var det dags för tredje akten. Ja, Frölunda kan se sig själva som segrare här ikväll och tar ett tidigt grepp om kvartsfinalserien.